Oh, toho potrpo. Ty, sakra. Všichni. Kör. Bromsa lite grann. Nej, men det går bra. Du är duktiga. Bromsa lite grann. Ja, men vad händer om man bromsar lite mer? Jo, det här. Det kommer lite. De blir chockade och tvärbromsar. Jösses, man hör dem ända hit. Jag har sagt att jag älskar den här övningen. Sådär ja, en kort vilopaus för tjejerna innan det är dags för lite guppkörning, alltså det gupp i banan.